Hej! Det här är min andra gång. Förstår ni? Det här är min andra gång. Jag heter Gabriel Pa. Jag heter Gabriel. Ja, och den här gången så har det varit ganska mycket. Jag har inte gjort någon video på några dagar. Så jag kommer snart åka på innebandy. Och då ska jag spela. Men först ska jag berätta en sak. Att jag är en kille. Han inte ser det. Kan vi sätta det? Vi kan sätta det.